Fridolf Olsson. Det är jag. Telegram. Jaså, vad kan det vara? Det brukar stå i telegrammet. Det har kommit ett telegram. Var då ifrån? Sundsvall. Ja, då är det från Maggan. Selma lilla. Läs nu, gör mig inte nervös. Sätt dig. Har det hänt Margareta någonting? Ja, det kan man gott säga. Ska du sätta dig? Ska du läsa nu eller ska jag gå och hämta mina egna glasögon? Så här står det. Förlovad Maggan. Va? Har hon gått och förlovat sig? Utan att säga ett ord till oss? Snygg dotter du har. Det är väl din också. Jag finner mig inte i det. Att förlova sig så här utan vidare. Ja, jag finner mig inte i det, hör du det? Här förlovas ingenting för hon har varit hemma och presenterat sin fästman. Står det inte vem hon har förlovat sig med? Nej. Fridolf Olsson. Ja. Till igen. Om igen. Oj, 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 vad kan det vara nu då? Oh. Selma lilla. Fridolf. Fridolf, vad har hänt? Fridolf, vad har hänt? Nytt telegram från Maggan. Läs Fridolf, jag sitter redan. Lägg dig. Läs Fridolf. Ja, Selma lilla. Kommer hem ikväll per bil för att visa upp lillen Maggan. För att visa upp vad? Lillen. Har hon fått en liten? Det står så. Åh, vilken skandal. Jag som varnade henne för alla frestelser som fanns. Ja, du har tydligen glömt en i alla fall. Ja, där har du din moderna ungdom. Alla nya påfund som du har för sig. Och campinggäng och studiecirklar och vandrarklubbar. Hon skrev att de gjorde långa promenader varje söndag. Och så gick de för långt. Hon får inte sätta sin fot här i huset vidare. Jag känns inte vid henne. Jag har ingen dotter längre. Ja, men Selma lilla. Hennes namn får inte nämnas här i huset vidare. Men Selma lilla, du måste förstå. Jag förstår ingenting. Nej, visst lilla Selma. Vi kan hålla på och predika så mycket du vill om den här nya, friska stilen. Men nu tillåter jag mig i alla fall att bli riktigt gammaldags förbaskad. Och du också, Fridolf. Ja, lilla Selma. Ja, det syns inte särskilt mycket på det. Nej, inte på ytan. Men inom mig, alldeles utom mig. Vi stänger vår dörr. Vi har ingen dotter längre. Ja, men Selma lilla, hon tänker ju gifta sig med sin grabb. Det vet man aldrig om det är samma kar. Här går det undan. Klockan 6 får man telegram om förlovning. Och 5 minuter senare om barnafödsel. Ja, det är ett vackert rekord på sträckan. Det visst. Selma, vi ska förskjuta henne. Ja, det ska vi. Vi ska förneka henne. Ja, det ska vi. Och barnet det ska vi sparka så långt vägen räcker. Ja, det ska... Vad sa du? Jag sa vi ska sparka ut barnet. Men man kommer inte till världen så där utan att be oss om lov. Den ungen ska aldrig slå sina runda armar om din hals. Han ska aldrig sticka sin lilla hand i min och gå ner till kiosken och köpa gott. Ja, men det lilla barnet tror ju egentligen inte för det hela. Det kanske kan få komma hem hit till oss ibland. Aldrig över min tröskel. En unge som inte har bättre vett än att han kommer till förlovningen istället för till bröllopet som brukligt är. Aldrig i livet. Ja, du har rätt. Har jag? Ja, i så fall Selma. Då kan de stå där utanför porten med barnet på armen. Och banka och ringa tills grannarna kommer ut rusande du. Ett sånt elände det här, Fridolf. Ska vi ta oss till då? Sånt elände. Vi ska bara se glada ut och visa upp ett glatt ansikte. Så det är just det rätta det. Det är just det rätta det. Alla kvarterets skvallertanter och hyener vill se oss besvikna. Det ska de inte få tillfälle till. Vi ska visa upp det gladaste ansikte som finns. Ja, det ligger någonting i vad du säger. Skuldra vid skuldra, Selma. Front mot hyenorna. Det är dem jag öppnar, ja. Inte du. Jag öppnar.
kan man tala om trollet? Jag hörde genom vägen att ni var hemma. Jag tänkte starta in och fråga om jag kunde få låna lite kaffe. God dag, herr Olsson. Ja, det ska nog gå bra. Kom igen. Jag hoppas att ni mår bra, va? Och jag kommer just ifrån fru Landgren, stackars människa. Ni vet, hennes man dricker ju och spelar kort. Och häromkvällen så tar han och spelar bort en elektrisk motor. Så att stackars fru Landgren måste springa igång. Tvättmaskinen är lite hemskt. Ja, jag ser, men här har ni det så rart jämt och ständigt. Och förresten, lilla dottern, Margareta då? Hur mår hon? Hon mår så bra så. Alltså, det är en präktig flicka. Det har jag alltid sagt, hon har fått allting nästan. Utseende med det, jag uppfostrar all förstånd då. Jag vet inte vad hon har fått. Jo då, alldeles nyligen har hon fått en liten pojke. En liten pojke? En liten? Ja, det är så roligt. Jag vill inte visste att Margareta var gift. Ja, det är hon inte heller. Det gick så bra ändå, så. Den tusen är bara till glädje. Nej, men om jag nu har förstått saken riktigt, har Margareta fått en liten? 7,5 kilo. Oh, det är så roligt. Snälla, fru Slamse, hjälp oss att sprida den glada nyheten. Vi skulle ju egentligen ha annonserat om vi bara hade vetat vad pappan hette. Vet ni inte det? Nej. Inte en aning. Det är så spännande så. Ja, förlåt mig. Det måste jag kila, tror jag. Adjö så länge. Selma lilla, nu är lavinen igång du.